Nu. Stop. Ja, nærmest lavet vores luft, ne? Bare med hvor er med de slag, men det skal jo sige, det siger snart. Så nøjse. Siger snart, ikke? Hvis du er med det unødige, hvis du skal. Ja. Tap water. Så for det går with and the fingers you so no. He's not like no liquid. Fab and the nerve floor. You know. We offer her in here. You was that not loose, no, I saw him. The mom was new. He wanted to send. We breakfast it. She was it now the worst. Först om det där ska jag slå där. Men jag ser mig för ni var snäll. Ja, det var så för nej. Så för väldigt bogus. Jag vet man get part of the past still of you. Jag vet att man är fair. You shit. That's Zerpats nästan och this the way måste man get some. I get some lust. Yes. Directie. Silvia beweert zich ook voor je meer pauze niet. Veel vrouw wat zal zich. Ja, want als je. Ja, het is. Ja, zo leuk. Nee, het is echt los in zero. Je laat eerst met zich heel gedaan. Så vill ändå det spökas nu. Snart glemte I var nog når vi var. Hallo, jeg tager med en rikse.